Hej, jag heter Lennart Olsson, kommer från Lunds universitet och har lett arbetet med kapitel 4, Land Degradation, markförstöring. I det kapitlet har vi analyserat hur klimatförändringar påverkar markförstöring och hur markförstöring påverkar klimatet och de sociala och ekonomiska konsekvenserna på marken av det här. Några av huvudbudskapen med den här rapporten är att landsektorn kan bidra till att uppnå Parisavtalet. Men det är ingen ersättning för att minska utsläppen inom den av de fossila utsläppen. Så att en snabb, kraftig minskning av fossila utsläpp är nödvändigt, men inte tillräckligt. Och där kommer landsektorn in. Många av de åtgärder som vi kan göra inom landsektorn är dessutom positiva för av andra orsaker. Till exempel för att öka livsmedelssäkerheten, att åtgärda eller bidra till att minska fattigdom i världen och så vidare. Det finns en rad åtgärder som kan genomföras. Men något som är viktigt är också att dessa åtgärder på landsektorn tar lång tid på sig innan de har effekt. Så därför så är det viktigt att det är ett komplement till de fossila utsläppen. Så det finns många åtgärder som kan göras, men de måste sättas igång omedelbart.